Det är guys, klibbar. Spelar den för guys? Det här gillar vi inte. Studieallsvenskan i Europa kommer till er tack vare vår huvudsponsor Nya Expect. Precis så är det, Biro. Utan Nya Expect hade inte det här avsnittet eller den här resan varit möjlig. Ja, vi tar en Wolfsberg. Klappa igång nu. En av de finaste grejerna med Wolfsberg, det är ju ryktet. Och jag visar sig att det inte bara var ett rykte utan sanning också. Att han tog ju sina möten på löpbandet med en grogg framför sig i löpbandet. Fantastiskt. Studieallsvenskan i Europa välkomnar er från, vad ska vi säga, Sveriges hjärta, Göteborg. Avsnitt 2 av 2 är detta. Mer fotboll i det här avsnittet. Exakt. Och därför står vi precis utanför Gamla Ullevi. Hemmaborgen för alla tre elitlagen i. Och framförallt har vi en specialgäst idag. Mindre Birro, mera Paka. Ja. Hej. Patrik Karlsson Lagemyr som vi säger. Som han ska guida oss. När Birro har fotbollsbristande kunskaper så kommer Paka in och spelat rädda oss. Spelat i IFK Göteborg och lite Häcken också. Ja. Men du går ner i tonen lite. Ja, men, precis så. Ja, så att, kör vi. Någonting som var lite roligt, det här är ju då häktet. Ja, ja. Och Biro, du har också koll på det. Med den gamla Ullevi, att fångarna då kunde se matchen live. Ja, men den här läktaren var väldigt kort. Det var exakt. Den läktaren som var lite större. De såg så över liksom. Man såg liksom... Perfekt. Det är ju drömmen nu. Ja. Ha? Är det verkligen drömmen? Nej, det kunde ju varit värre. Ja, exakt. Vi pratar mycket om att vi är i Göteborg. Och du spelade ju din fotboll mot slutet där i en annan stad, Uppsala. Ja. Ola Andersson sa. Excel-filernas huvudstad, Uppsala. Du var ju aldrig i Uppsala ens när du spelade där, det måste vi kunna. Det fanns ju inte ens en pendling, utan du tränar ju härifrån. Du tränar ju på distans. Teamsmöte! Visa upp den här, kicka! Du vill att du tar den här löpningen på fasta situationen. Jag har bara sett en kamera. Ja. Jag ska ha Göteborgsmiljön, annars kan det fan med vara. Ja. Men vad är det fina med Göteborg? Vad är grejen? Liksom? Nej, men jag tror mycket att Göteborg är min stad. Ja. Nej, jag tror fan allting bygger där. Det är liksom så här, jag har vänner, jag har livet här, familj, jag har växt upp här. Åkte upp till Uppsala, förväntade mig någonting som inte var. Och det är mitt egna fel. Vad förväntade du? Sveriges fjärde största stad och ett jävla tryck. Typ. Men många, nej. Vi känner ju inte varandra. Nej. Vi har ju knappt träffats någon gång i podden. Ja. Ändå känns det som att vi har träffat och känner varandra. Ja, och så känner man ju med många. Ja, nej, men så är det. För att man kommer härifrån. Det finns något, det är någonting som är, fattar du eller? Nej, men det är så. Det är så liksom så här, Hugo och jag har pratat med väldigt, väldigt mycket. Men du vet, jag känner fortfarande en stelhet och kollar han i ögonen liksom. Ja, exakt. Men det gör många. Ja, det känner jag, exakt. Jag har lite med Hugo. Exakt, jag har inte med dig. Vovosela, det här är faktiskt såhär, det är inte tillåtet innehållet. Vovosela? Det är mäktigt. Superbra regel dock. Kommer ni ihåg VM? Ja, alltså, men vad fan, det är väl ingen som har... Det här mittbacken Häcken, han från Uruguay. Ja, Lugano. Ja, Lugano. Han hade ju sin personliga hejaklack. Så du vet, man fattar ingenting och så man hörde bara en massa jävla trumpeter. Han körde en egen? Ja, men det var sådär. Du läser liksom såhär, det var helt sinnligt. En kort sejour i Häcken. Ja. Inte så framgångsrik. Nej, han var inte jävla det. Bra. Nej, men han gick lite för att vara med i VM eller något. Ja, exakt. Var lite hamskik. Ja, men det var det. Men hamskik hade inte trumpeter. Nej, det var inte det. Tränade du? Ja, lite grann. Hur var ni i omklädningsrum? Tyst. Ja, han var det va? Tyst, ödmjuk, lugn. Var han verkligen ödmjuk? Ja, men han var ändå det. Mm. Hur är det att spela för det laget man håller på? Alltså, är det varje gång rysningar eller blir det ett jobb med? Eller kan du, när du höll på, fattar du liksom, fan, det är ju sjukt att spela liksom, för de här gubbarna? Nej, så är det. Jag tror också mycket var i början där, att när det gick så dåligt var det mycket ångest. Mm. När det gick dåligt, man svek. Liksom, så här, ibland var jag rädd att komma hem. För mamma och pappa skulle varga. Ja, för de var supportrar. Ja, jävla stress. Lite grann ändå. Men det är också det här fina med att kunna få glida ut på den här arenan i den blåvita tröjan och med supportrarna som sjunger och mamma och pappa på läktaren. Och... Hur känns det att gå här? Är det okej att som supporter och för detta spelare eller rycker det liksom både här och där? Eller hur är det liksom? Nej, det är klart, lite segt då. Alltså så här, jag hade velat spela ikväll. Liksom, och få glida ut här. Men det känns också ändå så här okej. Okay. Det ska bli kul att gå på matchen.
Men också så att jag är jävligt stolt över mig själv ändå, att jag ändå fick den karriären som jag fick liksom. Mm. För att det var hårt arbete från dag ett till sista dagen. Mm. Jag kan se mig själv i spegeln och bara, fan, jag är stolt. Så Malmö på dagarna. Ja, helt utklassad är ni. Ja. Alltså, så här, jag har aldrig varit med hos liknande. Och så ramlar Safari. Ja, exakt. Liksom, han just går... det, det var den jävla matchen. Ja, det var ju där. Liksom, så du vet, vi sätter upp... Jag har sagt det efterhand också. Så här, okej, vi ska forcera lite. Jobbigt, vi har ju inte bollen. Vi har inte haft bollen på hela matchen. Men vi ska forcera. Så vi sätter upp Bjärsö på topp. Otroligt. Och så liksom så här... Och han psyker ju ner Safari. Så att han ramlar. För det Bjärsö är ju inte den bästa pressspelaren i världen. Nej, det kan inte säga. Nej, så... Nej, det var bara helt sjukt. Bara. Helt sjukt. Då firade du? Ja, då firade jag. Full? Om du var full? Ja. Fruktansvärt faktiskt. Men den här var fin. För att den är svart. För att den är svart. Helt riktigt. Får du rabatt här? Nej. Extra, jag får betala extra. Ja, såklart. Någonting som är fint är att det var en blåvit supporter som gick bort. Ja, just det. För ett tag sedan. Han älskar Oasis. Så de kör bara Oasis nu på sista matcherna. Jag älskar Oasis, det bästa du vet. Bästa låten? Det är den här. Wonderwall? Ja. Nej, mycket väl. Kan ni spela den? Nej, kanske. Jag borde fan kunna spela den här då. För det är varje gång jag är Oasis, då måste jag ha händerna här bak. Han såg ju alltid så här. Så att, du vet, det är svårt att spela gitarren så, liksom. Nu går ju inte. Det är ändå blåvitt om jag kunde få... liksom den här matchtröjan. Så hittar den inte. Eller så fick jag inte svar. Och sen så ser jag ju... Ja, men min matchtröja, liksom med lag med 10. Och sen så ser jag på att någon har taggat mig på typ Instagram för en månad sen. Bara att han har min tröja. Vem? Jag vet inte, någon random. Var har fått den? Nej, ingen aning. Men någon materialare som heter? Ja, jag undrar också. Vad är typ det största ögonblicket? Blåvitt ögonblicket för dig? Det måste ju typ vara... Det är klart att kuckulet var stort, men det var ju corona där, så det blir ju lite antiklimax. Men typ våren 2019 var en väldigt trevlig stund liksom. Babyblåvitt? Babyblåvitt, ja. Och det var fint det. Ja. Vi bara gick ut och körde och det var liksom så här att det inte behöver vara så liksom så här att fotboll inte behöver vara så komplex utan det är bara hungriga spelare som går ut och bara mår. Mm. En vad fan heter det där? Tumstock. Eller? Ja, man mäter grejer nere på gatan om man en sån blåvitt. När var det jag praoade här? Och hur var han framförallt? Nej. Ja. Fan vad bra. Nu frontar du grytvantarna. Hur gjorde du det? De måste vara längst ut. Grytvanten. Är det där box? Nej, grytvanten. Nej, inte det här till driver. Men vad fan kom på det? Det är inte golf. Jo, det måste vara golf. Vem fan vill ha? Jag har aldrig sett Tiger Woods i en stor grythandske. Han är ju inte blåvitt. Men det är till klubborna väl? Ja. Alltså, är du helt? Ja. Klipp inte det. Kan jag säga. Men det här är... Ja. Tack. Nej. Oj. Har du stulit något där, Björn? Vad har du tagit nu? Öjsan snor blåvitt. Jag lovar, jag har ingenting härifrån. Mörket har fallit. Vi har sagt tack och hej till Patrik Karlsson Lagemyr, även kallad Paka. En av de finaste fotbollsambassadörer vi har i det här landet. Det kan vi lugnt säga. Otroligt sympatisk. Ja, och stort tack till Paka. Stort tack till er för att ni har tittat på det här. Vi ska in här bakom väggarna och se rivalmötet mellan just Göteborg och AIK. Så är det. Studio Allsvenskan Europa från Göteborg signar här med off. Nästa gång ses vi och då kommer vi ses på något sydligare breddgrader. Ja, det får vi lova. Stort tack för att du har varit med oss. Håll utkik efter nästa avsnitt när det dyker upp här på kanalen. Och fortsätt lyssna på Studio Allsvenskan podcasten. Absolut. Tack ska ni ha.